I asylprocessen är det viktigt att veta en persons ålder. Den är en del av identiteten. Den som är under 18 år är enligt svensk lag ett barn och har särskilda rättigheter. Till exempel rätt till hälso- och sjukvård. I Sverige innebär medicinsk åldersbedömning att vi med hjälp av medicinska metoder försöker avgöra om en person är över eller under 18 år. Medicinsk åldersbedömning kan inte säga exakt hur gammal en person är. Alla asylsökande barn har rätt att gå i skolan. I Sverige gör vi medicinsk åldersbedömning genom att ta en bild på knäleden med magnetkamera. Vi tar också en röntgenbild på visdomständerna. Knä och tänder undersöks eftersom det är tillväxtzoner som mognar gradvis och är färdigutvecklade först i vuxen ålder. Det kan därför ge stöd för bedömningen om en person är över eller under 18 år. Att genomgå en medicinsk åldersbedömning är frivilligt. Därför behöver den asylsökande och ställföreträdaren skriva under en blankett om skriftligt samtycke. Rättsmedicinalverket skickar information till den som ska genomgå undersökningen och till god man. Där förklaras hur man bokar tid. Det görs en kontroll av identiteten av personen som ska undersökas och av ställföreträdarens identitet. När bilderna är tagna och analyserade skickas det till Rättsmedicinalverket för en bedömning om personen är över eller under 18 år. Svaret skickas sedan till Migrationsverket.